Lycka till idag, Louise. Lycka till, älsklingen. Ja, då kör vi. Alltså, jag är så nervös. Varför är jag så nervös? Jag vet ju varför jag är nervös. Jag är nervös för att jag ska göra något fel som gör att hon inte får rättvis bedömning. Oj, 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 oj. Hej och välkomna till en ny video. Idag sitter jag och Lovis på en parkering och väntar på vår tur att få komma in och tävla. Vi är alltså på hennes första officiella tävling någonsin. Och det är en corona-anpassad exteriörbedömning. Och att den är corona-anpassad innebär att det är bara en hund som bedöms åt gången. Och det kommer bara bli det som heter kvalitetsbedömningen på hunden. Så ingen konkurrens alltså. Man kommer inte bedömas, eller man kommer inte placeras i förhållande till de andra hundarna som är med. För man kommer inte, där kommer liksom inte vara fler hundar när man tävlar, utan det är bara en hund åt gången som är där inne. Och alla ska ha munskydd och man får bara vara en enda person med per hund. Så Alve fick inte följa med till exempel, utan Isak får ju passa honom. Och det är då inne i ett ridhus. Och man har fått en starttid och vår tid är om en halvtimme exakt. Herregud vad nervös jag är. Så när det inte är ens tid så får man inte lov att vara inne i ridhuset, så vi sitter liksom och väntar nu. Men jag tror ändå att vi ska gå ut och kissa henne en liten sväng. Och jag behöver nu lite frisk luft också. För att jag är så nervös med slita. Man kan, och nu ser jag en som kommer med en röd rosett där. Åh, vilken lyx. Eftersom att det då bara är kvalitetsbedömningen så kan man vinna kvalitetspris. Men man kan inte få cert och så. Nu förväntar jag mig att ni har sett vår utställningsvideo så att ni hänger med nu i det här snacket. Och jag tänker det att om hon får very good, då kommer jag inte vara nöjd. För jag tycker inte hon är en very good hund, jag tycker hon är en excellent hund. Så om hon får excellent, då är jag nöjd. Och om det skulle vara så att hon får CK, alltså då kommer jag hoppa genom taket. Alltså nej, men alltså då blir jag så glad. Men nu ska vi inte ta ut något förskott. Men bara så ni vet var jag ligger någonstans. Vad jag tycker hon förtjänar ett excellent. Det tycker jag. Hej gumman. Hej min lilla gumma. Åh, är du fin? Är du fin? Oj vad det sträcker. Har du fortfarande lite färg där? Även om vi har badat allting. Så, bli med den. Det är din lilla bis. Ja. Oj, nu tappar vi nummerlappen här. Stilla, Lovis. Bra. Duktig du. Nej, hon är. Bra, vår tjej. Nej, röken. Vad säger du om den här? Kan vi? Du ser ut som att du skulle ha munskydd. Du är helt smutsig på näsan. Oj, oj, oj. Där sitter domaren. Där är bedömningen. Och sen så går man runt där. Och så är det som att vi sitter på kö här. Så att här sitter jag. Där sitter den som är före mig. Så Lovis, då går vi till nästa station. Kom. Har vi här istället? Då ska vi vara här lite. Då kanske vi ska fixa till dig lite grann. Typ ta bort lite lite ögongojs kanske vi ska ta bort. Och lite där. Och där. Lite skruvs där. Så, vad fin du. Och den grisen du har här, det ska du ha eller? Ja. Jag tänkte egentligen att jag skulle ha en annan tröja på mig, men det var lite kallt här inne, så jag tror jag behåller denna. Vi står inte i och borstar där. Hur är det? Duktig du. Jättefin. Åh, så duktig hon är. Vilken duktig älskling. Ja.
komma. Då får det vara tur. Ja, ett varv runt och sen fram och tillbaka. Yes. Och fram och tillbaka. Ska vi ha den där då? Ja, gärna. Mm. Vilken lyx. Och så huvudet åt det här hållet. Hur gammal är hon? Precis 19 år. Förstår jag det? Det är hon, har hon. Det är många som är så idag. Det är mera nästan för dem som är juniorer i alla fall. Så där. Då får hon en excellent med CK. Tycker det är en jättefin tid. Trevlig, hon verkligen. Fina, fin liksom modell och med ram och små, små detaljer. Så lycka till. Tack för idag. Jag kände jag ville bara skrika högt. Tack så jättemycket. Ja, lycka till. Tack så jättemycket. Jag ska inte glömma min väska. Wow! Jag ska bara... Kom nu, vis! Kom! Va? Det var ju en av de lyckligaste dagarna i livet nu. Oj, nej men... Nej, jag börjar nästan gråta. Åh, så fin! Filmar vi då? Det var den mest lättfotade idag kan jag ju säga. Ja. Duktig, vad duktig då! Nej men, var du så duktig? Duktig du. Du ska få lite mer skinka kanske, vill du ha det? Stanna. Eller skinkan var slut men... Var... Vänta, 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 man kan inte äta direkt ur baken. Du får ha de här så, duktig tjej. Jätteduktig. Oj, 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 lovan, lovan. Nej men det är inte sant ju. Det hänger de här. Och så en sån... Oj, den var lång men. Nu syns det ju knappt där bakom alla priser, gumpan. Men det är okej. Alltså, det är inte klokt. Har du märkt så? Jag har varit helt tårig och typ skakat och allting. Alltså, hon fick CK. Excellent med CK. Åh, gud. Okej, nu ska vi se vad det står här. 19 månader. Utmärkt typ, storlek och proportioner. Feminint huvud. Något tunt nosparti. Saxbett, mörka välformade ögon, bra öron, utmärkt hals och överlinje, passande benstomme, utmärkt förbröst och bröstkorg, herregud. Rastypiska vinklar,
utmärkt kors och svans, fina ben och tassar, energiska parallella rörelser, utmärkt päls och färg. Alltså, och hon går i öppen klass, hon får excellent och hon får CK. Nej, det här var... Jag är nöjd. Det här var ju såklart jättekul för oss. Det kunde ju alltså inte blivit bättre än så här. Och jag är bara helt överlycklig. Men hon är ju så fin. Hon var så duktig också. Även om jag tror jag triggade upp henne lite mycket. Jag hade skinka med för första gången. Det var första gången hon smakade skinka. Så hon blev liksom lite väl spallig kanske. Så hon hoppade och ville inte riktigt trava när vi gick fram och tillbaka. Men däremot så stod hon ju väldigt, väldigt fint på bordet. Tror jag i alla fall. Från min vinkel ser det jättefint ut. Så. Nu ska vi köra hem. Tack så jättemycket för att ni har tittat. Hoppas ni tyckte det var kul. Om ni tyckte det var roligt att hänga på så får ni gärna skriva någonting fint här nedanför. Så ses vi snart igen. Ha det så bra. Puss, hej!